En fråga från Hank är vad man som trader avkastar på ett kontor en snittvecka. Ja, det beror på hur bra ditt kontor är. Men så här, ditt kontor? nej, men förut när börsen var mer likvid, då var det som att trader var lite som att vara en snickare eller att man gick och vaskade guld. Du tjänar lite pengar varje dag i en jämn graf. Nu när börsen har blivit vildare, känns liksom riskablare, så har det blivit mer som att man har någon typ fiskare på Östersjön. Att ibland får man ingenting och ibland hittar man ett stim där man får in jättemycket. Så att det är ju, under hela tiden som trader har jag ju kört dagens tia, att man ska tjäna 10 000 om dagen, liksom. Annars får man jobba hårdare. Men nu har det blivit att du får liksom verkligen fokusera under de här perioderna när det händer saker. Men det är inte så att det inte finns möjlighet att tjäna pengar på börsen, utan de är enorma. Det ser svängningarna idag, hur mycket aktier rör sig hela tiden. Däremot är det liksom, det har blivit lätt att förlora pengar med. Dagens tia är något jag liksom, det är det jag är känd för. Men hur länge sitter du med ett innehav och Niklas, liksom på vilken horisont tittar du på bolag? Jag tänker att det finns en skillnad i era olika yrkesroller. Ja, nej, men ibland är det ju bara liksom 30 sekunder eller 10 sekunder man sitter med något innehav. Men ibland är det ju flera år också. Det blir ju ofta bättre att sitta lång period om man kan hitta en vinnare. Men det är väldigt lätt att fastna i surdegar under en lång period också.